Hej allihopa och hoppas ni haft en bra dag och hoppas att ni har längtat på att jag ska spela FIFA 17. Och det vi ska göra idag är att köra online. Vi ska köra på Ultimate Team. Om ni kör på Ultimate Team och PlayStation, då ska ni veta hur klubbmärket ser ut. Och då kommer ni få se det, och det klipper jag här. Okej, jag ska köra en turnering. Och det är inte direkt en turnering. Eller jo, det är ju en turnering, men jag ska göra tre videor. Så att vi kommer bara till semi. Eller jag kan ju göra det också. Så här är mitt lag. Men då måste jag ta en från Norge av. Och kan vara HB. Spelar väl ingen roll om vi bara tar en forward här. Och så spelar väl ingen roll vilken spelare man tar. Det är bara det som behövs är att det är en bra. Så nu möter jag det här laget och där hemma det är mitt klubbmärke och mitt lag heter AIK FC och mina vänner heter Mia Salomstein. Är det jag som väljer? Men skit, jag har här är FIFAs, vet du det, egna. Ni vet vad jag menar. Och nu ska jag spela matchen. Oj. Klipper. Jag är det blåa laget. Och de jag möter är vitt. Domaren. Men vad fan gjorde den där spelaren? Ni skulle ju passa till han. Jag gjorde mål första målet. Det var inte så snyggt, men det var bra i alla fall. Och det var en från Skottland. Så vi har glädje nu och leder med 1-0. Yay. Den här spelar inte så bra alls. Men jag vet inte varför jag fick välja vad den här skulle ha. På sin lagtröja. Du är en räddare, en hjälte. Den här gubben från Skottland. Alltså före när vi körde turnering med Sveriges cup. Men då gick det inte så bra hela tiden. Och här går det typ super. 2-0 på typ en minut och 24 sekunder. Ja. Alltså jag trodde där att jag skulle göra mål. De fick ett rött kort. Oh my god. Han är en ruthless. Och jag ska bara passa till. För en gul. En. Han fick ett kort. Oh.
Jag gjorde mål igen. Säger jag är bäst. Och den här som jag hade satt på back gjorde mål. Oh my god. Och det var ju jätteligen en forward. Men också, yeah. Nej. Super nära på att göra mål. Men jag får förvandla en ny chans. Nu. Nej. Oh my god. Shit legit. Alltså fan. Nej. Bara frispar. Ja, inget annat. Skjut i bägen så tio. Den kan gå till halvtid. Ja. Bara jag här. Och den enda backen de har där. Och oj, oj, oj. Jag kanske gör mål nu. Jo! Fan, jag är bäst. Den forwarden från England. Också en hjälte. Som den där killen från Skottland. Nu jävlar. Alltså det där var tack vare mig så fick de fri spark. Och sen nickade jag till den till min forward. Och han tog den. Och oh, shit. Nu jävlar. Ja, nej. Jag har boll. Det är halvtid och jag leder med 4-0. Jag är ju bäst. Hur kan jag leda med 4-0 på en halvlek? Hur gjorde jag där? Jag är där för jag är inte kär. Men jag ser hjältar som gjorde målen. Oh. Nej. Din jävel. Din jävel. Nej. Fuck it. Alltså det. Ibland är jag typ. Bara enda gång nu när jag kommer på ett mål. Ja, han har gjort 3 mål. Den här Skottland-pojken. Ungen. Han är min legend i mitt lag. Så nu är det bara så farligt som en. Och det är så galet nyss. Innan den här lilla videon. Innan den första delen. Innan jag klippte. Vet du, jag trodde att jag hade klippt där. Men det hade jag inte. Så egentligen skulle där inte vara med. Alltså inte så mycket. Alltså inte så mycket, men alltså det känns som att nu när jag typ haft kameran av för det mesta så har jag typ inte gjort mål. Vad fan var det där för skott av mig? Nej. Yay.
Alltså varenda gång man passar typ för att typ ha bollen mycket, då tappar man bollen. Det är typ som att det är ibland på skolan. När man räknar själv och sen när man räknar som på skolan, då kommer man, då blir det fel. Och nu har jag gjort ett mål med Skottland hjälten till mitt FIFA-lag. Och det var i 79 minuten. Jag märker att den här spelaren körde mycket bättre här. Blir det 6-0 eller blir det 7-0? Åh, han bara dribblar. Som de i mitt fotbollslag och min klass säger när vi spelar fotboll. Jag bara dribblar hela tiden när jag får bollen. Men man måste väl få träna på att dribbla. Och jag gjorde mål! Med Skottland-hjälten, han är en hjälte! Det måste man förstå. Åh, yay! Han är min favoritspelare i mitt lag. Han får vinna Ballon d'Or. För Ballon d'Or för AIK FC. Ett sånt pris kan han få vinna. För att han är en hjälte till mitt lag. Och du fan. Yay! Här har jag bollen och här har vi en annan som är jag som hade bollen och nu tappar jag bollen och nu har jag bollen igen. Och den offside! Det är bara roligare. Det är bara roligt när de får offside, inte när jag får offside. Oh. I don't like this. När jag får offside. Och ja. Yes. 7-0. Yay. Och jag får pengar som är kul. Ja. Yes. Så vi ses i nästa video. Hej då.